Ja, vad gör vi här i Kista? Ja, du känner, vi gör en massa saker vi har varit. Och jag har ätit. Och du har ätit. Bravo! Bravissimo! Det är fint. Ja, ja. Och här har vi tunneldalen. Ja, den är så här jättevacker. Så här. Och här är så här jätteintressant gräs som vi har hittat som kan vara så här skit. Det är skitbra! Och då har vi Kelle! Hon springer här! Big camera shy back to her, there you go! Hello! I'm the hip hopper fan! No one! Nu ser jag här! Kelle the man! Ah! Jag har redan hamnat ju! Fan! Alltså du vet att jag kommer ramla åt helvete! Men Kelle, gör ni inte? Jag får en påse. Vad gör du? Alltså du måste. Hej darling. Hello darling. Här är du nej. Annars snickar jag. Men Kelle. Nej! Ja, nu filmar den. Jag blev avstängd. Det är bra. Ja, vad gör du? Du böjer dig ner och då gör du bli sådär. Hej, nej, inte så nära min näsa. Jag zoomar inte ja, någonting. Nej, faktiskt inte, för då försvinner ljudet dessutom man zoomar. Hej. Hej, hej. Hej, hej. Kan du göra mig tjänst? Kan du hålla den där? Alltså tråden runt handleden utifrån om jag skulle råka. Falla. Lider handen på dig så att du liksom kommer upp där. För den där kostar tillfall. Ja, men sådär har du på en vecka. Eller inte. Hej. Här har vi dig. Här har vi mig. Du där. Du. Och här har vi hon här. Hon. Hon där. Och hon. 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 Här har vi dig. Här har vi mig. Pretty much camera shy. Inte jag. Inte när jag filmat mig själv i alla fall. Du skulle bara våga kittla mig. Så bilar hon igen när jag kuggar igen. Hej Kelle, kan jag få ta över dig lite snabbt? Jag ska tända en cigarett här. Det ska inte alls för jag har rökt den. Ja, men jag ska röka mer. Här är vi Kalle när hon röker. Först börjar hon med att kolla in i sin väska. Efter möjliga cigaretter. Det är mycket spännande. Man får inte missa en sekund av det hon gör. Alltså har du kul nu Kelle? Som står och kollar i väskan. Här är ett svart hål. Här har hon vad som är. Vem vet vad hon har med där i? Det vill du inte veta. Det är ju Kalle trots allt. Hur har hon med din ficka? Och vad Kalle, menar du med? Kalle söker efter byte. Överallt. Desperata känsla av cigaretter. Är den här i tro? Det vet vi inte. Jag fick ingen bra. Vad är det paketen alltså? Kanske är hennes ansikte av en desperat behov av cigarett. Precis som allvarlig hon är. Så försöker hon lura till sig cigaretter av mig. Va? Där har vi hennes cigarettpaket. Legendariskt. Ovanligt. Men spännande. Här har vi cigaretten i munnen på henne. Här har vi hennes kompan. Hej! Och här har vi cigaretterna. Wow, kolla på den. Den ser giftig ut. Här har vi hon. Hon röker. Push. Och nu gör en sorts ritual. Vänta. Här börjar det. Det kommer rök härifrån. Försöker hon signalera andra som kan vara i närheten. Och där har jag rök. Hon försökte attackera mig. Jag ska blåsa till kameran. Se på hennes små ord som inte jag kommer lura av. Jag kommer dö inom 5 dagar, men här har vi henne. Challus Balingus. Och här har vi hennes... Här har vi henne. Se på henne. Var är akt?
Tänk på att jag är 5 kilometer bort från henne med en superzoom-kamera. För att inte kunna bli attackerad av detta magnifika rovdjur. Challus Halius. Magnifika rovdjur! Det här är ett naturligt beteende, någon tror att inget ser det. Inga tillgångar, pröjter! Vad har vi nu? Kumpan. Inte mycket känt om henne än, men det kommer nästa avsnitt. Jag har hennes kompis. Hon tycks göra en välkomstpuss av något slag. Åh, söter de tillsammans. Ja, det är det. Så drar de vapen tillsammans där. Jag tror hon har upptäckt mig. Jag måste nog... Och vi har en annan grej till som vi kan göra. Vi är skitduktiga på att göra luffarbloss. Och för de som inte vet vad luffarbloss är det. Om hon drar ett bloss så måste vi inte leda in henne. Där har vi en till ritual, nu är det lite rök. Nathalius Garvus rymmer sin väg. Och här har jag fått en Challus Falingus. Även känns som Challe Ankus. Du springer sin väg, hon tycks vara garvad. Stolt för att kunna hemliga vapen. I super zoom och slow motion. Jag filmar min cigarett. Ser du, än en gång tror hon att hon blir filmad hela tiden. Men det är faktiskt fel. Här har vi den. Det kallas för paranoia, Lina där. Hon kallar mig paranoia. Nej, fast hon vet inte att jag är. Nej, jag står att jag. Och här har vi mitt näsa. Och här har vi Nathalie Garvus. Fin zoomning. Nej, inte där min näsa. Och nu fick du rök på dig. Här är örat också. Förlåt. Hon går till anfall. Åh jävlar. De tycks göra någon typ av, de verkar göra en kompromiss. Om vad, vet jag inte. Det är inte känt än. Vad de ens livnär sig på. Om det är köttbullar eller mormors mackor. Du får inte, jag tycknar mig. Det tycks att det ena, Nathalie Garvus, är pinknödig. Hon försöker kamouflera det med garv. Inte förvånad, med tanke på namnet. Och här har vi en, även känd som förvirrad. Nu försöker hon dra vapen igen. Nej, det var ingenting, som bara kliar i huvudet. Jag måste verkligen gå på toa, annars kommer jag pika på. Hon måste gå på toa. Sluta! Jag gråter! Hon tycks vara i tryck, under tryck, under press. Verkligen. Det är så här svårt. Nu kommer hon närmare. Det måste vara lite grann. Nathalie och Skarvus är pissnödig. Det innebär att hon måste gå på toaletten för att uppnå homeostasen, som det heter då på tiden. Hon måste nå meningen med livet. Nej, men hon... Genom att gå på toa. Nej, hon måste nå meningen med att inte vara pissnödig. Jag tror... Bättre att... är vi trätt på pissnödig. Jag tror att Challus... För... Vadå? Det är lite kristigt. Challe Ankus. Det fick kalla Anka, Challe Anka. Challe Ankus har många rynkor på pannan. Rädd icke för det. Man ser det som ett icke-hotande sak. Nathalie Skarvus ska gå och finka. Hon vill göra vänta här ute och fortsätta denna spännande loppet. Hon försöker kommunicera med mig, men det går inte bra. Jag förstår inte hennes språk. Du måste ha ett blont språk för någonstans. Du vet, ett blont språk. Jag känner ett blont språk. Med. Låter du med? Du har lite näsan ganska många då. Du försöker göra poster för att attrahera män. Nej, I'm more into girls. Hon försöker attrahera män.
Challus Angus. Vad var frågan? Vad kommer Challus? Står Challus Angus? Ja, Challe Anka. Challe Anka. Okej, then what you call me while I was pregnant? Hon blev på sätt terroristdagen nu. Nej, det är inte. Var är det? Nej, men vi får inte. Jag kan försöka peppa henne. Varför följer det? Stockholm och sådär. Det är tänker bomba. Här kommer röken. Jag missade det här skott. Nej, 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 nej. Wait. Släpp henne där. Jag vet inte. Återigen till Challe Anka. Vad ska jag göra då? Behöver inte göra något för att... för att vara underhållande. Jo. Jag är inte hemsk, jag är en kameraman. Ta en stor fin bild på henne när hon ler. Nej, jag tänker inte le på begäran. Nej, herregud, jag har världens... Le inte! Nej, men jag har världens fulaste leende. Det här ler hon. Hon döljer sin mun och näsa. För det är faktiskt leende. Seriöst, vad gör du? Hand over your money, gringos, or we gonna kick your ass. Seals that door.